En god donationsverksamhet i ett land är beroende av minst tre saker. Att landet har ett regelverk som stödjer donation och tydliggör hur den ska gå till. Att landet har en sjukvård som är kompetenta inom området och som har goda processer och resurser. Och att landet har en befolkning med förtroende för donationsverksamheten och som väljer att donera sina organ, men också väljer att göra sin vilja känd. Vi behöver göra någonting åt den osäkerhet som fanns kring hur man får behandla en individ som är en potentiell organdonator. Jag minns särskilt ett möte vi hade i Stockholm för mer än 10 år sedan när våra intensivvårdsläkare sa att det viktigaste vi hade det var att vi måste ha ett regelverk som ger dem vägledning. Då kände man att man arbetade delvis i en gråzon. Och det handlar ju också om att verkligheten har förändrats. Den första lagen skrevs 75, sen kom hjärndödsbegreppet på 80-talet. Men det är så mycket som har förändrats i intensivvården och vår förmåga att förutsäga att en människa kommer att avlida. Och då har vi ett regelverk i Sverige som säger att då ska vi faktiskt avsluta behandling. Då blir det ingen donation. Det betyder att det regelverk som styr donation måste faktiskt göra det möjligt att fortsätta behandling. Också efter den här tidpunkten som vi nu kallar brytpunkten, den punkt när man har konstaterat att vi kan inte längre hjälpa individen. För att man ska kunna bli organdonator så kommer det med nödvändighet att finnas en period i en vård när vården ges för att möjliggöra donation. Det har tidigare varit oklart om det är tillåtet att ge sådan vård enligt svensk lag. Det viktigaste med det nu liggande lagförslaget är att vi klargör att organbevarande behandling före döden får ske i Sverige. Det har tidigare varit behandling i en gråzon, men den är helt nödvändig för att kunna genomföra en donation.